Ganska oväntat så släpper plötsligt Nikon då en actionkamera som heter då Key Mission 360. Den filmar alltså i 360. De säger inte mycket om den här på CES-mässan. De berättar att den har två sensorer, att själva kameran kommer att då köra ihop de här bilderna från de här olika sensorerna till en 360-bild som då totalt kommer ha en upplösning då på 4K i då UHD-formatet. Den är då vattentät i sitt liksom ordinarie utförande och den är också stötsäker. Vattentät till 30 meter. Den kommer att släppas i vår och priset är fortfarande okänt.